Ja, just det. Vi är lite hemliga. Henrik Entré. Varsågod. Låt inte såren från de förlorade åren bli till ärr som förtjockar min hud och försämrar min känsla, som sätter upp gränser för vad som är lämpligt och vad som är möjligt. Låt inte gå med mig som det gick med mot jord. Låt inte min kropp fyllas av ärr som gränser. Låt inte mitt hjärta inrätta ett immigrationsverk som stänger ut nya influenser. För jag tycker det är sjukt att vi tillåter att en kollektiv fix idé förhindrar människor från att leva där de känner sig hemma. Jag tycker det är ett fegt, egoistiskt hyckleri. Låt mig aldrig bli så feg, låt mig aldrig bli så kall. Låt aldrig såren från de förlorade åren ditt ärr som förtjockar min hud och försämrar min känsla, som sätter upp gränser för vad som är lämpligt och vad som är möjligt. För visst fan är det löjligt. När vi gick upp på dagis och drog upp den där linjen i sanden och sa att det här var vår låda. Och de andra barnen började bråka och kivas när vi förklarade för dem att deras sandslott måste deporteras, annars rivas. Och då sa fröken till oss att nu får ni allt skärpa. Vi ska faktiskt fylla 5 år i år. Det här är alla sandlådor. Man kan inte äga sandlådan. Nu tycker jag ni är barnsliga. Så ja, om det är barnsligt med gränser. Jag är i så fall 1000 år gammal med 2 meters skägg. Ge mig Parkinson, cancer. Ge mig stum som vägg. Ta min hörsel, ta min syn. Bryt min rygg och skrumpna hyn. Bryt min höft, bryt min vad. Ge mig krumbryggar och svan. Låt aldrig såren från de förlorade åren bli till ärr som förtjockar min hud och försämrar min känsla, som sätter upp gränser för vad som är lämpligt och vad som är möjligt, om det ens är möjligt för oss att bli fri, om det ens är möjligt för oss att befria, om det ens är möjligt. Är det möjligt? Tack. Tack Henrik. Tack Henrik. Bra jobbat. Vi håller på dig. Ja, ska vi se. En. Två. Tre. 4-5. Får vi samtidigt se poängen för Henrik. 9,0. 9,3. 9,3. 8,5. 9,8. Ja, tack Josef. Li får 26,0. En applåd för Li. Henrik får 27,6. Och är Uppsala mästare. Och erhåller ett segrarpris. Varsågod, kung Henry. Det är en dubbel DVD från den poesifestivalen vi kör på Regina Teatern. Det är från år 2007, från förra årets festival har vi filmat alltihop och klippt ihop det på 2 DVD-skivor. Och det är jag och min kompis Oskar som har suttit och slitit och klippt alltihopa. Så jag hoppas att du känner hur stor denna gåva är. Hoppa ditt pris för fan. Grattis! Sitta ner så att han ser radio.